Hej och välkommen. Jag ska gå igenom den här gången om tillämpningar och problemlösning i avsnittet Exponential funktioner och Potensfunktioner. I er bok så har man gått igenom den här Exempel då, En stad har 50 000 invånare. Vi antar att invånarantalet ökar exponentiellt, det vill säga den procentuella ökningen är i samma varje år. Det finns två frågor. Fråga ett är när är befolkningsmängden 70 000 om ökningen är 2000 per år. Vilken år, årlig ökning i procent ger folkmängden 70 000 efter 20 år? <tryck> Och då har man, jag ska bara kolla om jag kan ta denna. Då har man äh, saker och ting som vi kan använda. Till exempel, till exempel äh, ursprungsvärde är 50 000 Så kan vi använda den som är ursprungsvärde, 50 000 och i fråga, ett så, I fråga ett så har vi kanske kan använda, ska vi se, vi kan y eller med 50 000 multiplicera med en kamma 02, därför det är 2% eh, och upp till x. Och frågan när är folkmängden 70 000? Nytt det nytt värde blir 70 000. Så man fortsätter med den. 70 000 är lika med 50 000. Multiplicerar det med 1,02 och på till x. Och då vill jag inte ha 50 000 där, det är därför jag ska dividera det med 50 000. Den här blir 1 och då har jag om det är 4 där och 4 där. Det blir 7 femtedelar. Lika med 0. Kamal 2 upphöjt till x. Då kan man lösa den här genom att använda, egentligen, upp, upp hit kan man läsa redan genom att använda grafräknare. Vill man inte använda grafräknare så vill man använda algebraisk så kan man använda Eh, logaritmen, så om jag tar logaritmen till båda så ser det ut så här. Logg av sju Nej, så skulle jag skriva den i parentes. Lika med logg, 1,02 upphöjt till x. Det finns en regel i logaritmen som säger så här. Log av x upphöjt till p är lika med p log av x. Och det är den som vi ska använda i den högra delen då av ekvationen, Så är vi kanske kan jag fortsätta här. Log av 7 i parentes är äh, 7 delat på 5 förlåt, eller 7 femtedelar lika med x log av 1,02. Den här eh, log, no, eh, 1,02 är konstant, även log av 7 femtedelar är också konstant. Så kan man dividera med log, 1,02 och även här log 1,02 så att den här blir 1. Här har vi bara x där. Det vill säga, jag ska kunna ta fram min miniräknare då har jag, jag eh, ska bara ta bort den där. Okej, okay. log av 7 femtedelar dividerat med låg av 1,02 så får man 16 eller ungefär ungefär 18 då. 17 då, cirka 17. Cirka 17 år. Vad betyder den? Det betyder att det tar 17 år innan man kommer till 70 000 då, om ökningen är 2% per år. Eh, skulle jag skulle visa hur, hur kan man göra det med räknare, eller grafräknare, inte med miniräknare, grafräknare. Så har vi men nu Så har man... Eh, vad hade vi? 1,0 Få. Det var 50 000 från första början. Multiplicera med 1,02 upp till x. Så hoppas jag att vi kan se den. Så, ser ut så. Om man vill veta vad är x så går man till g-salt, det är 5 och sen tar man f6 och sen ser ni att det finns x kall och y kall här nere. Väljer man att x, så trycker man x kall som är f2. Och så lägger man det nya värdet, 70 000. Förlåt, 70 000 så kommer man till 16,99 eller ungefär 17 år. Blir det. Så 17 år. <coughs> Fråga två då. Vilken årlig ökning i procent ger folkmängden 70 000 efter 20 år? Då kan vi titta. Vi kan använda en annan penna. Ja. Gul kanske jag kan använda. Så har vi nya... exakt samma här. Äh, I den här. Ska använda, men vi använder nya värde, det är lika med det ursprungliga värdet. 50 000 multiplicerar med. X vet vi inte, så skriver vi x där, eller förändringsfaktor vet vi inte i 20 år. Och den här behöver ni inte räkna Ja, oh, Det kan ni räkna naturligtvis men... Ja, oh. ni kan använda grafräknaren naturligtvis men algebraisk går bra i den här. Exakt samma som vi har gjort här så dividerar vi också med 50 000. Så att den här blir ett och det har vi också sju femtedelar eller lika med x upphöjt till 20. Om man är upphöjt till 20 vill man bara ha x här på högerled. Så tar man tjugonde roten ur av den, Högerleden och även vänsterleden. Så om man räknar den med, räknare. Jag visar, med räknare. kan man göra så här. Exit Så har man 20 Shift Upphöjt till Och då kommer ni den här med x roten ur då Och den x -set är 20 den här gången Så i parentes 7 dividerat med 5 Ni behöver inte räkna 7 delar. Så tar man 1,0 Hoppas att det är det. Eller ska vi titta en gång till? 696, aha. 17 eh, då, 0,17. 0,017 är det egentligen. Eller 6. Eh, cirka då pratar man om 1,017. Och pratar man om Ökning då, det betyder från 100% till 0, till, eller från 117 då. Så har man årlig procent, så svarar man svar där. 17% Ska vi titta på några. Eh, men jag tror jag ska, några exempel som vi har här. ay eskata eh uh, til nesta delen len do eh uh,